Vad har coronastrategin, PISA-resultaten och Operation Rimfrost gemensamt? De beskrivs som framgångar, men är samtidigt djupt ifrågasatta. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Under de gångna veckorna har kritiken haglat mot flera för Sverigebilden prestigefulla projekt. Varför misslyckas Sverige med sina ambitioner? Vad är egentligen en postmodern narrativ? Och hur hänger dessa två saker samman? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer och vill hjälpa mig att fortsätta göra dem blir jag glad om du är lite extra generös så här på midsommardagen och donerar en slant via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Att göra en ny aktuell video av detta omfång varenda vecka upptar större delen av min tid och det skulle inte vara möjligt utan ert fortsatt generösa stöd, så ett stort tack till dig som bidrar. Prenumerera på min YouTube-kanal gör du med fördel här nedanför. Klicka i klockikonen och anmäl dig till mitt veckobrev för att inte missa någon av mina filmer. Jag släpper nya videos med asketisk självbehärskning varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om projekt, problem och postmodernism. Häng med! Kärleksaffären mellan den ryska kejsarinnan Katarina den stora och hennes ambitiöse härförare furst Potemkin är mytomspunnen. Potemkin ålades av Katarina att annektera Krimhalvön, vilken skulle ge Ryssland en strategiskt viktig hamnförbindelse till Medelhavet och dessutom befästa Potemkins kärlek och värdighet inför sin älskarinna. Övertagandet av Krim blev en formell seger, men Potemkin var oförberedd på kostnaden för att kolonisera de enorma ukrainska stäpperna. Legenden säger att Potemkin inför Katarinas inspektionsbesök lät resa kulisser längs hela hennes reseväg för att dölja fattigdomen och få kolonisationen att framstå som mer framgångsrik än vad den var. Legenden är sannolikt osann, men den etablerade begreppet Potemkin-kuliss som en beskrivning av allehanda försök att maskera en dålig situation genom ytliga trick och bedrägerier. Ambitionen att förmedla en bild av tillvaron som är frikopplad från underliggande sakförhållanden kan förvisso tillfälligt kanske övertyga någon förbipasserande dignitär, men det löser inte de underliggande problemen. Det är lätt att förstå den politiska motivationen till att framställa tillvaron på ett önskvärt sätt. Utan folkets förtroende och mandat förlorar nämligen härskaren sin makt. Vote for me! Yeah, screw it. Grigorij Potemkin agerade i en tid präglad av upplysningsideal. Han visste att eventuella kulisser inte representerade verkligt välstånd utan bara utgjorde en tillfällig illusion som förr eller senare måste åtgärdas. Han visste att han skulle bli avslöjad om Katarina den stora kikade bakom husen, och han visste att de verkliga nybyggarna inte skulle acceptera att leva i kulisser någon längre tid utan skulle kräva att man byggde de riktiga hus. Kulisserna utgjorde för Potemkin ett medel för att framställa tillvaron på ett sätt som gjorde det möjligt att behålla makten. Dagens politik präglas av postmodernism snarare än av upplysningsideal. Den politiska postmodernismen växte fram under 1900-talet i syfte att ge röst till marginaliserade grupper. Man ville åstadkomma detta genom att underkänna den etablerade verklighetsbeskrivningen som en godtycklig konstruktion, vilken utgjorde den härskande klassens maktverktyg. Där upplysningen hyllade ideal som förnuft, utveckling och frihet avvisar postmodernismen föreställningen om en objektiv sanning. Man stipulerar istället kunskap som subjektiva narrativ och att fakta inte existerar utan bara tolkningar. För den postmoderne politikern är kulissen inte ett medel utan ett mål i sig själv.
Genom att underminera möjligheten att definiera gemensamma sanningsbegrepp kan all kritik avfärdas som subjektiva tolkningar grundade i ett förtryckarperspektiv. Det här är verkligheten för mig. Om du ser den som en kuliss beror det på att den inte passar din subjektiva maktpolitiska narrativ. Jag vill i denna video illustrera hur postmoderna tankefigurer på område efter område i Sverige ersätter sakförhållanden med bilder, åsikter och upplevelser, och vad detta får för konsekvenser för det svenska samhället. Det kriminella våldet eskalerade under 2019 till sådana nivåer att rikspolischef Anders Thornberg fastslog att det saknades internationell motsvarighet. Sprängningar är ett tillvägagångssätt som på kort sikt har ökat i användning. Vi ser ingen motsvarighet internationellt och det är en oerhört komplex utmaning för svensk polis. Detta ledde till specialinsatsen Operation Rimfrost, vilken hade det uttalade syftet att bekämpa det svenska gängvåldet. Här är jag i rollen som nationell kommenderingschef för det som vi kommer att benämna som Operation Rimfrost. Insatsen har kritiserats hårt eftersom antalet gängrelaterade mord i Sverige mer än fördubblades under den period då insatsen pågick. Juli-november 2019, 12 döda. Mellan december 2019 till april 2020 under Operation Rimfrost, 25 döda. Ja, fast vi har tittat på det här och det som är väldigt bra just nu och positivt är att det kommer bra forskning från BRÅ. Operation Rimfrost skulle kraftsamla och få ner antalet gängmord och de mer än fördubblades. Ja, fast vi har sett effekter. Några saker är helt oacceptabla. Antalet mord. Vi ser positiva effekter i Malmöregionen. Vad är det då? Där människor i en ny trygghetsundersökning uppfattar att de har en större trygghet. Biträdande rikspolischef Mats Löving lovordar ny forskning som visar att Malmös invånare upplever sig tryggare trots att de gängrelaterade morden samtidigt mer än fördubblats. Detta är en postmodern Potemkin-argumentation där den underliggande verkligheten underställs den subjektiva upplevelsen av trygghet, vilken beskrivs som en stor framgång. Överordnandet av den subjektiva upplevelsen tar dock inte hänsyn till tillvänjning, eftersom postmodernismen underkänner föreställningen om en objektiv verklighet som man kan jämföra någonting med. Ett samhällstillstånd som tidigare hade uppfattats som otryggt, men som efter ett par år accepteras som tryggt, är enligt postmodernisterna lika tryggt som tidigare, oavsett hur kriminaliteten ser ut. De siffror som Brottsförebyggande rådet tar fram kritiserades under 2019 i en forskningsstudie vid Linköpings universitet. Brottsförebyggande rådet, BRÅ, får skarp kritik från flera poliser och forskare som i en debattartikel i Svenska Dagbladet skriver att BRÅs nationella trygghetsundersökning är så dålig att den kan vilseleda allmänheten, politiker och media. Även forskningsstudien i sig har kritiserats hårt i vad man skulle kunna kalla ett slag om narrativen. Man slåss alltså här i högre grad om rätten att beskriva kriminaliteten än om att bekämpa kriminaliteten. För i postmoderna termer är beskrivningen verkligheten, och det är bara att vänja sig tills upplevelsen stämmer överens med beskrivningen. Det här är en glädjens dag, skanderade utbildningsminister Anna Ekström panegyriskt i samband med att den nya PISA-undersökningen släpptes under hösten 2019. PISA 2018 visar att kunskaperna går upp i samtliga de ämnen som mäts i PISA. Sverige ligger nu ordentligt över OECD-snittet i alla ämnen. Och detta samtidigt som den svenska skolan har tagit emot rekordmånga nyanlända elever, har en stor lärarbrist och har utökat elevkullarna väldigt mycket. Det här är ett styrkebesked. Svensk skola står stark. Snart avslöjades dock att Sverige hade exkluderat hela 11,1% av eleverna från undersökningen på grund av bristande språkkunskaper. Detta var den högsta exkluderingssiffran i världen. Utöver de exkluderade eleverna hade Sverige ett så kallat bortfallstal på ytterligare hela 13,5%.
Detta tal visar andelen elever som av någon anledning inte kom för att göra provet alls. Motsvarande elevbortfallstal för OECD-området är 9,9%. Som om detta inte räckte avslöjade nyligen tidningen Expressen att ytterligare en stor grupp utrikesfödda hade plockats bort ur statistiken i direkt strid med OECDs officiella regelverk. Jag kan inte sätta en elev att skriva provet som jag vet antingen skulle må dåligt av det eller att det är ett misslyckande. Men om man då tittar på syftet med provet då, är inte det att man faktiskt ska mäta hur det ser ut bland eleverna då, inklusive de elever som kanske bara varit här i 2 eller 3 år men som inte haft någon skolgång sedan tidigare? Jo, det är ju syftet med provet, men jag tänker att mitt arbete är ju att alltid se till elevens bästa. Hade vi sett den nedgången, då hade det varit en helt annan känsla av att vi måste fortsätta att reformera skolan, vi måste fortsätta att göra läroplanerna mycket tydligare, skapa mera struktur och inte minst göra det därför att just de här som har exkluderats faktiskt ska kunna komma in i det svenska samhället och lyckas etablera sig här. Enligt Expressen hade det svenska resultatet sannolikt varit sämre än den föregående mätningen om regelverket hade följts. Och det styrkebesked som utbildningsministern stoltserade med var i själva verket alltså ett svaghetsbesked. De svenska skolresultaten är ännu ett exempel på en Potemkin-kuliss, där man systematiskt försökt gömma undan dåliga resultat för att få den svenska skolan att framstå som bättre än vad den är. I don't get it. All this so we score higher on the state tests? If we're teaching the kids the test questions, what is it assessing in them? Nothing. It assesses us. The test scores go up. They can say the schools are improving. The scores stay down. They can't. Juking the stats. Konsekvenserna av skönmålningen är att reformerna uteblir. Sveket är inte främst mot det svenska folket som förleds att acceptera ett fallerande utbildningsväsende, utan mot de ungdomar som inte bereds den hjälp de behöver för att utbilda sig. För så länge den postmoderna narrativen om den svenska skolans framgång tillåts dölja den underliggande verkligheten kan inte heller problemen börja åtgärdas. Sysselsättning är en statistisk definition som används för att visa hur många som inte är arbetslösa. En person räknas som sysselsatt när denna har utfört minst 1 timmes arbete under en så kallad referensvecka. Även personer som deltar i arbetsmarknadspolitiska åtgärder räknas som just sysselsatta. På grund av denna generösa definition är just sysselsättningsgraden ett populärt begrepp i politisk kommunikation, eftersom det är ett enkelt sätt att få arbetslösheten att verka låg. Men att i postmodern anda upprätta ett Potemkin-begrepp för vad arbete innebär påverkar inte verkligheten. Mängden arbete som faktiskt utförs ökar inte bara för att man plötsligt klassar om en massa människor som söker jobbutbildning 2 timmar i veckan till sysselsatta. Denna diskrepans syns exempelvis om man tittar på hur produktiv den svenska befolkningen faktiskt är. EU-kommissionen räknade i sin ekonomiska höstprognos med att Sveriges tillväxt under 2020 skulle bli cirka 1%. Detta är efter Italien den lägsta tillväxtnivån i hela EU. Och detta är dessutom siffror som togs fram innan coronapandemin. Den oberoende forskningsstiftelsen Entreprenörsforum publicerade i mitten av april en studie av relationen mellan Sveriges försvagade per capita-tillväxt och nyanländas situation på arbetsmarknaden. Studien, som bygger på arbetsmarknadsstatistik från Statistiska centralbyrån under perioden 1990 till 2016, underkänner sysselsättningsbegreppet som missledande och mäter istället till vilken grad utrikesfödda är självförsörjande. Rapporten visar att det för utrikesfödda i genomsnitt tar 12 till 13 år innan 50% har uppnått en självförsörjningsgrad på 12 800 kronor efter skatt. Detta motsvarar en årslön på 186 000 kronor och är bara hälften av den svenska medianlönen.
Samtidigt försörjdes under 2018 hela 772 275 personer i arbetsför ålder av sociala ersättningar och bidrag. Detta motsvarar alltså 13,3% av hela den arbetsföra befolkningen och är förklaringen till Sveriges fallande produktivitetsmått. Att försöka upprätthålla bilden av en framgångsrik arbetsmarknadsintegration genom att använda böjliga begrepp för att beskriva vad arbete egentligen är ännu ett postmodernt narrativ som inte åtgärdar den underliggande situationen, vilken är att för få människor i Sverige gör rätt för sig. Under 2019 fattade Sveriges regering flera beslut om höjda miljöskatter. Det politiska syftet med detta var dels att beveka regeringspartnern Miljöpartiet, men också ambitionen att gå före i klimatfrågan genom att så tidigt som möjligt fasa ut fossila bränslen ur den svenska energimixen. Redan året innan besluten fattades kom larmrapporter från energibranschen som varnade för att svår elbrist skulle kunna komma att drabba södra Sverige om dessa reformer genomfördes innan ny energiförsörjning fanns på plats. Energiminister Anders Ygeman tog dessa varningar med ro och lät hälsa att beskedet var väntat. Det miljöpartistiska miljöborgarrådet Katarina Lur tonade ner det hela med orden “Risken för elbrist gäller bara de allra kallaste dagarna om året, då folk slår på kaffebryggaren eller ska duscha.” Det är oklart om Miljöpartiet bedömer just denna slogan vara en valvinnare, men även det som göms i de allra kallaste dagarnas snö kommer fram i tö. Aftonbladet kom nyligen över hemligstämplade handlingar som visar att Svenska kraftnät aktivt försöker dölja konsekvenserna av den svenska regeringens energipolitik. I de handlingar som Svenska kraftnät offentligt lämnar ut är väsentlig information borttagen jämfört med de hemliga handlingarna. Enligt de hemliga handlingarna bedöms risken vara överhängande att nöddrift av södra Sverige kan behöva användas redan sommaren 2020. En aktiverad frånkoppling kommer att innebära att mellan 1000 och 1500 megawatt elförbrukning försvinner, vilket riskerar att släcka ner halva Skåne. Aftonbladets källa säger återställningen kan ta flera dygn eller i värsta fall veckor. Beroende på typen av fel som inträffar påverkar det tidsperspektivet. Detta ökar risken för långvariga fel. Vi har ingen reparationsberedskap, speciellt inte under en pågående pandemi. Vi vet helt enkelt inte om vi kan bygga upp Sverige igen om det händer en allvarlig störning. Svenska kraftnäts generaldirektör Lotta Medelius Brede har gett tydliga direktiv till de anställda som arbetar med dessa frågor. Det får inte förekomma någon skriftlig kommunikation om detta, enligt Aftonbladets uppgifter. Syftet med att dölja de allvarliga riskerna är att upprätthålla en bild av att situationen är under kontroll och att regeringen fattar progressiva, klimatmässiga beslut med goda resultat. Men att i postmodern anda förväxla den bild man skapar med verkligheten själv ger inga möjligheter att åtgärda de underliga och verkliga problemen förrän det är för sent, vilket är ett modus operandi vars konsekvenser just nu är smärtsamt tydliga i hela Sverige. Sveriges beredskap inför den anstående coronapandemin presenterades som god. Vi bedömer att den beredskapen är god och vi har inventerat vårdplatser och skyddsutrustning och personal och ser att vi har en god beredskap. Så här säger socialminister Lena Hallengren idag. När det gäller just lagerhållning av skyddsmaterial så är det väl en av de få slutsatser som vi ändå kan dra så här långt att den inte var långsiktigt uthållig. Men då stämde det väl inte helt att beredskapen var god? Utifrån det vi såg och utifrån den kunskap vi hade så var det bilden. Bilden var att beredskapen var god. Men bilden är inte verkligheten och Potemkinkulisser kan inte hysa skyddsutrustning och mediciner.
Den havererade svenska coronastrategin utgör för Sverige just nu ett dubbelt trauma, först och främst på grund av de höga dödstal som den dåliga beredskapen orsakat, men även i form av skada på den bild av Sverige som man vill upprätthålla. Utrikesminister Ann Linde gick tidigt ut och beklagade sig över problemet med att omvärlden inte längre hade rätt bild av Sverige, något som följdes upp med en dedikerad presskonferens med målsättningen att korrigera bilden hos utländska ambassadörer. Ibland är bilden negativ, så pass att regeringen kallar till sig ambassadörer och utländsk press för att rätta till den här bilden. This is the Swedish model of managing the society, building on trust between the lawmakers, the authorities and the citizens. Statsminister Stefan Löfven har dessutom vid upprepade intervjutillfällen understrukit att Sveriges strategi inte bara kritiseras utan att somliga även följer den med nyfikenhet. Ja, först är bilden delad där ute i Europa och runt om i världen. Det finns de som är kritiska, ja, men det finns också de som är faktiskt nyfikna på hur vi gör. För det första är bilden delad utomlands. Det finns de som kanske ifrågasätter, men det finns också de som tittar på Sverige med nyfikenhet. Man väljer dock inte att nämna att de som visat intresse för den svenska strategin är Fox News, Brasiliens kontroversiella president Jair Bolsonaro och Vitrysslands president Alexander Lukasjenko. According to the country's leaders, that strategy worked. Can you bottom line it for us? How has it worked? My country is a bit different there. People have big trust in the government offices. Försvaret för den svenska strategin blir allt svårare att hålla samman, men grundbulten är att man iskallt underkänner alla de siffror Sverige jämförs med som äpplen och päron, i sådan omfattning att man vid det här laget har fått ihop till en rejäl fruktsallad. Vi kanske jämför äpplen och päron här, och därför vill jag ha det fullständiga materialet innan man drar de slutliga slutsatserna. Men därför måste myndigheterna också i de här länderna börja jämföra siffror så att man jämför äpplen och äpplen och inte äpplen och päron. Det är väl ändå så att vi har en fortsatt hög smittspridning jämfört med många andra. Så det är frågan, när mäter man, vad mäter man? Mäter man äpplen och äpplen eller äpplen och päron? Att Sverige under många månader konsekvent har avfärdat internationell vetenskap och sedan kommit dragande med allt märkligare bortförklaringar för att ursäkta den misslyckade strategin kan möjligen övertyga delar av den inhemska befolkningen. Men det skadar Sveriges internationella förtroende bland pålästa journalister och vetenskapsmän. With such a high death toll, how can you say that your strategy is working? Well, actually, we had the same goals as most other governments. That is to save life and health. I think that you are actually acting like this is kind of a World Cup in who get the disease or not get the disease. We don't see it that way. Where is your science? Or does Sweden know more than all of the other leading researchers in the world? Well, actually, I'm a Minister of Foreign Affairs, so I don't know if we have the right science of herd immunity or whatever. And I hope that you will also interview the epidemiologist and the Minister of Social Affairs to be more able to discuss those issues. Då kan vi se då hur andra länder har lyckats få ner sin smittspridning, medan Sverige är då lysande rött här. Vi ligger fortfarande kvar på en hög nivå med 50 nya fall per 100 000 invånare om man slår ut det på en vecka. Alltså visar inte det här att vi har misslyckats? Nej, det gör inte det. Vi ska prata om dödstalen och titta på hur de ser ut. För Sverige tillhör ju då de hårdast drabbade länderna i Europa. Vi ligger på 5:e plats när det gäller antalet döda per miljon invånare. Och om vi tittar på hur det ser ut i våra nordiska grannländer, då har då Sverige 4 874 döda i covid-19. 4 gånger fler än i alla våra grannländer tillsammans. Och tar vi hänsyn till befolkningens storlek så har närmare 7 gånger fler dött i Sverige. För när avståndet mellan bilden och verkligheten blir allt för stort så rämnar den postmoderna narrativen. Och då finns bara en akut kris kvar, orsakad av självbedrägeriets omfattande Potemkin-scenografier, oavsett om detta gäller upplevelsen av tryggheten, bilden av skolresultaten eller den nominella sysselsättningsgraden.
Medierna har under många år publicerat missuppfattningar och ofta låtit rent felaktiga påståenden rörande allt från migrations- till arbetsmarknadsfrågor stå oemotsagda. Konsekvenserna är mycket allvarliga. Förtroendet för både politiker och medier är kraftigt fallande, och för varje Potemkinkuliss som börjar svaja i vinddraget faller förtroendet nu ytterligare. Varför har man gjort detta? Varför har man från både politiskt och massmedialt håll under så många år uppsåtligen agerat på ett sätt som skadat Sveriges demokratiska tillit så här illa? Svaret sammanfattas kärnfullt av den skånska lokaltidningen Sydsvenskans aktivist Moa Berglöf i en intervju hon gav Aktuellt i samband med att grannkommunen Staffanstorp gjort en reklamfilm som hon inte uppskattade. Det riskerar att skapa mindre förtroende mellan människor och dessutom ett mindre förtroende från människor i Malmö för polis eller myndigheter eller så. Samtidigt har man ju problem med skjutningar, med sprängningar i Malmö. Absolut, i Malmö. Men Staffanstorp kan faktiskt hantera sina egna saker, så kan Malmö hantera sina. Kritiken är i korthet: om ni påpekar obekväma sakförhållanden riskerar förtroendet för kulissen att rämna, så sköt er själva och håll truten. Det är lätt att tolka medier som lokaltidningen Sydsvenskan som illvilliga när de framhärdar i sin allt mer vinklade bild av tillvaron. Men detta är fel, och de bör inte bemötas på detta sätt. Man måste minnas att många av dessa medier representerar väldigt slutna åsiktssystem vars medarbetare huvudsakligen förstärker varandras bild av tillvaron. Majoriteten av dessa tidningar överlever endast på grund av olika typer av mediestöd och företräder huvudsakligen en allt mer marginaliserad grupp av socialliberaler. Deras i många fall relativt extrema perspektiv efterfrågas samtidigt av allt färre utanför den egna bubblan av likasinnade journalister och opinionsbildare. I paritet med att den verklighetsbild de företräder i allt lägre grad beskriver den verklighet som resten av medborgarna lever i, misstar man sin egen fallande relevans för en attack på demokratin själv. Genom denna tolkning legitimerar man i demokratins namn inte bara angrepp på personer och fenomen som man ogillar och upplever som hotfulla, man befäster även de egna idealens moraliska överhöghet och deras behov av ridderligt försvar. Och eftersom den moralens gyllene kalv man allt ihärdigare dyrkar även råkar stöttas av just de som står för mediestödet, innesluts båda dessa parter i en trängre och trängre ekokammare där de postmoderna Potemkinkulisserna försvaras i en allt mer självgratifierande form av postmodern 69. Jag måste verkligen lära mig sluta i tid. Det är lätt att tolka alla dessa i vinden svajande kulisser som att en kollaps är nära förestående. Men detta är en alltför optimistisk prognos. För en kollaps innebär ett uppvaknande och en nystart. Vad som sker i Sverige är snarare en motsvarighet till en pyspunka, där luften så sakta går ur samhället att den postmoderna bilden överlever och att medborgaren istället anpassar sina förväntningar till ett allt sämre normalitetsmått. Plötsligt är bilden av utopin så narrativt flexibel att den även kan beskriva en dystopi utan att behöva förändras. George Orwell formulerade denna situation med orden: den som kontrollerar det förflutna kontrollerar framtiden. Den som kontrollerar nutiden kontrollerar det förflutna. Och 1, 2, 3 så har postmodern statsförvaltning lyckats där Grigori Potemkin misslyckades. Att övertyga steppens fattiga bönder till att permanent leva i de kulisser som en gång representerade en verklig stormakt. Tycker du att en obekväm sanning är bättre än en behaglig lögn? I så fall så tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal medan du ännu har möjlighet. Har du egna erfarenheter av postmodern argumentation och bedrägliga verklighetsbeskrivningar? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag varken bygger eller försvarar kulisser. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.